Kan höja lite. Höj. Nej. Jag hör fortfarande inget. Jag ska bara kolla en grej. Om jag får tillbaka. Låt någon bara se på honom. Det är klart du får tillbaka den. Om jag får tillbaka den. Ja, det är klart du får tillbaka den. Hör du trög? Ser ut som 20, eller? Hej. Om du vill, du kan ringa din mamma. Eller pappa eller någon. Alltså, om du vill. Hallå? Ja. Mm. Ah. Fem killar som har sprungit efter dig. Okej. Och där ropar du så här. Du har saknat på dig. Kom igjen, fortsätt! 76! Kom igen, fortsätt! 78! 79! 80! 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 80